nu ska vi ringa på nästa artist från tredje deltagare. Kör Clam, Let It Be Angels. Så att, nu, förr i tiden så sjunger hon bra, just nu känner jag bara att lite så här, hon är tillbaka sin gamla jag. Det är ungefär som jag skulle höra Linda Bengtsson, vilket hon också är med också. Att de har stått tillbaka sin, som de var förr i tiden när det var så här poppis med sådana låtar. I den stilen, så de har kvar den, men jag känner att det hör inte hemma längre i nutiden så här. Nej, det tycker jag. Så att, men det finns också som lyssnar på det, så att för mig så är det nej, men det var jättebra låt då, så att. Ja. Så till exempel, jag skulle inte, om jag fick höra någon sjunga, ja, sjunga det här. Vi kan du. Jag fast älskar den, just nu är det lite fint, men jag skulle tycka inte det så här, det passar inte nu här. Nej, det tycker jag. Så att, jag fast det är jättebra låt som exempel. Ja. Så att, ja, vi får se här om 1, 2, 3. En lugn ballad. Ja. Stick med det här pianot precis i bakgrunden. Hur vet du att det inte är en... hur vet du att en piano kan vara en keyboard? Det kan vara en... som du säger. Ja. Jag tror att han alltid haft en vacker röst. Ja. Hur gammal är han? Ja, äldre än det. Garanterat. Det föddes inte när hon föddes, kan jag garantera. Nej, inte nej. Så att... ja, alltså jag tycker det är helt okej. Alltså. Jag får ingen... Wow! Det är en fantastisk ballad. Jag måste vara fantastisk här, så. Ja, det är i min smak så. Mm. Alltså jag gillar Shirley Clamp just de tiderna sen när hon kom med fantastiska bra låtar. Det är under Melodiförsvaret, för hon har varit med Melodiförsvaret flera gånger så att... Ja. Till det, så att hon är ingen ny artist så. Nej. Men, ja, det är inget för mig, men det är kul att höra lite ballad också. Ja, det är väl bra blandat. Ja. Det är roligare underhållning tycker jag. Nej, bara rock. Ja, jag tycker det var en väldigt bra låt och väldigt lugn som... Väldigt fint med här pianot som fylls ut i bakgrunden. Så att den här, det är ingen i min stil, men jag tycker ändå att det var en fin och bra låt. Yes, precis. Ja, men bra, jag har varit Lycka till! Lycka till, så att...